Ja, sista färden med min fantastiska bil. Nu är det lite extra bullrigt här idag. Man hör 4800 mil. Ny mjukvara på G. Jag tänkte att jag ska spela in ljudvolymen här. Då är det värsta möjliga tänkbara ljud. Det är regn. Jag har uppfällda säten med vinterdäck. Och i och för sig en massa packning, så det dämpar ljudet lite för sig. I alla fall lägre frekvenser skulle jag tänka mig. Så jag tänkte att jag ska spela in en spektrum för att mäta hela frekvensområdet, vad det är som brötar. Det är ju mikrofoner från mobilen, de är inte helt linjära och bra, utan inte alls perfekta såklart. Men om jag jämför samma mobil, samma program, samma allting med nya long range som kommer sen, så går det ju kanske att jämföra. Sista dagen då, innan jag säljer den här bilen. Ja, det är lätt. Så nu ska vi ladda upp till nya ägaren så att han kan ta sig till sin hem. Där är ju lifetime då, 155. Där har de stått på väldigt länge. 7,4 megawatt. Tänk motsvarande om jag har haft en bensinbil. Sen sista laddning, ja. Och den har varit riktigt risigt väder och har kört lite över vad man får. Jag har det sista racet. Men det var ju riktigt dåligt väder. Och jag körde i... Ja. Kan jag se vad har hänt med UI här? Automatiskt helljus har jag inte på. Nähä. Hur länge har jag kört med det? Sport. Navigator Autopilot. Mad Max där va? Autosteer. Summon. Har man summon där, då drar den ju lite mer el under natten och sådär. Så den här spökdrainen. Ghost drain eller vad man kallar det. Hastighetsvarning visuell. Främre kollision, medium, det här får man ställa in som man vill. Navigationen är väldigt svaga i Teslan. Alltså det är jätteenkel och så. Jätteenkel, men den är, du kan ju inte ha någon waypoint. Eller du kan inte ha någon... Du kan inte göra mellanresor och sånt. Och det är ju helt obegripligt hur man kan inte ha det. A Better Route Planner är fantastisk i det avseendet. Hastighetsbegränsning. Vaktläge. Bil kommer spara klipp vid tutning. Handskfaxpinn. Service. Det ska väl komma en ny mjukvara på hela användargränssnittet någon gång här snart. Jag tror inte det är det som är på ingång här nu. Om jag trycker på den. Då vill den uppdatera 2021 04 18.